Hej, eran son har frågat om inte jag skulle kunna spela in ett meddelande för att övertyga er att rösta på Sverigedemokraterna. Och kan jag påverka er så tänker jag självklart försöka ta chansen att göra det. För det står väldigt mycket på spel på söndag. Jag vet att ni ursprungligen kommer ifrån Iran. Och att ni faktiskt håller med Sverigedemokraterna om det mesta. Men att ni samtidigt har funderingar på om det verkligen går att rösta på Sverigedemokraterna som invandrare. Tänk om vi är det onda parti som media beskriver oss som. Här på min sida har jag skrivit en längre text som ni kan läsa i lugn och ro. Som även riktar sig till alla andra svenska med utländska rötter som funderar på att rösta på Sverigedemokraterna. För det första kan vi konstatera att det idag finns många svenskar med invandrarbakgrund som på olika sätt gör ett fantastiskt arbete i vårt land. Många av dessa funderar på att rösta på SD. Ni är inte ensamma. Tvärtom. I takt med att partiet växer lockar vi en växande grupp väljare med utländsk bakgrund. En fråga jag ofta får är vad vi egentligen menar med att personer som kommer till Sverige ska assimileras och bli en del av svenska folket. Många föreställer sig den assimilering som den turkiska staten riktat mot syrianer, assyrier och kurder. De kan vara lugna. Vi sverigedemokrater tror på en inkluderande nationalism. Vi vill att de som kommer hit ska anpassa sig till svenska värderingar och synsätt. Men kommer inte tvinga er att bryta med särdrag som inte har betydelse. Jag ska vara rätt fram. Kanske på ett sätt som många svenskar har svårt för. Om vad vårt parti vill. Sverigedemokraterna finns till för att bevara vårt land som en plats där den svenska majoritetsbefolkningen kan känna sig hemma. Det innebär att vi tycker att våra grundläggande normer och värderingar ska ha en överordnad position i Sverige. Men det innebär inte att vi menar att den svenska kulturen är bättre. Inte heller att andra kulturer inte har något egenvärde. Bara att svensk kultur och våra normer och värderingar, vårt sätt att leva, bör vara dominerande i Sverige. Vårt land får aldrig bli en multikulturell stat där alla kulturer tillskrivs samma värde i och av offentligheten oavsett hur mycket de strider mot traditionella svenska normer och värderingar. Vi vet hur det gick på Balkan, vi vet hur det går i Libanon. Svenskar med rötter i utlandet kan tala vilket språk de vill, dansa och givetvis äta vad de vill hemma. Man kan givetvis även praktisera den egna religionen. Assimilering handlar om att ha en vilja att tala svenska utanför hemmet och fullt ut acceptera att det är svensk kultur, lagar och våra normer och värderingar som gäller i offentligheten. Exempel på sånt vi inte vill rucka på är att män och kvinnor badar samtidigt badhus och åker på samma bussar. Eller att det är lugnt på biblioteken. Vi vill inte ha skolor som separerar pojkar och flickor. Eller att det i praktiken blir omöjligt att fira skolavslutningar så som traditionen bjuder i kyrkan. Vi kommer motverka att uppförandet av minareter gör att bönutrop ljuder över samhällen och vi tycker inte att det är lämpligt att svenska ministrar bär slöja vid besök i islamistiska diktaturer. Ni vet nog vilken jag menar. Instead of bowing before the mullahs and stringing along the failed Iran deal which only enables the regime, European leaders should raise the spirits of the Iranian people, throw off the hijab and stating, we recognize that this is a regime that cares more about terrorists than its own people, that cannot tolerate dissent and free thought, that faces annual widespread protest, that orders soldiers to fire at will on their fellow citizens, that oppressed its people for decades. In our hearts, we Europeans join the brave Iranian people in their outcry, Jomhoriye Islami Nemikhaim Nemikhaim. We
don't want an Islamic Republic. Tror på en inkluderande nationalism där den som är konstruktiv och vill bidra till det här landet ska kunna bli det fullt ut genom medborgarskapet. Sverige ska vara ett inkluderande land för människor som har kommit hit och gör rätt för sig. Eller för att tala med Jimmy Åkesson. I Sverige bygger vi bilar. Vi bränner inte bilar. Det vi inte kan eller kommer acceptera är att ge avkall på majoritetsbefolkningens traditioner, kultur, normer och värderingar. Kommer inte acceptera sådana som vägrar anpassa sig, begå brott eller försöker få till radikala förändringar av Sveriges kulturella särart. Man kan säga att det finns tre testfrågor. Är du villig att göra allt du kan för att assimilera dig och bli en del av det svenska samhället? Och vill du att dina barn ska bli en fullt ut integrerad del av det svenska samhället? Skulle du acceptera om ditt barn vill gifta sig med en svensk man eller kvinna utan att den personen byter religion? Skulle du acceptera om ditt barn konverterade eller blev ateist? Accepterar man detta och gillar vår politik i andra sakfrågor är man, oavsett ursprung, välkommen som sverigedemokratisk väljare, partimedlem och förtroendevald. Gott val den 11 september.